Han ser den inte. Det är för att den inte rör sig, han ser den inte. Jo, nu ser han den. Hörru, om det blir kattbråk, vad gör vi då? Om du rör den så kommer Emil hoppa till. Det är stand-up. Den där uppe ser inte nöjd ut alltså. Den är nästan lika stor som Emil. Den är också jäkligt stor alltså. Jag ska zooma in lite på fast man ser så bra ut. Nej, kolla Emil. Den där uppe har koppel va? Oj, den väser. Nej, kolla Emil äger. Ja, fy fan vad bra. Fy fan vad bra Emil. Han äger ju skogen här alltså. Fy fan vad bra. Det där var coolt. Stand-off och han ägde den vita katten. Nej, Emil vi går vidare.